Jo, absolut. Eller bara att vi delar oss, att Ringst och Mellan går på varsin. Dra den mot dem. Så direkt på bärsöken och sen så direkt på avstånden. De spånar precis, jättebra. Två stacks. Nukar dem direkt, AOE igen. Fältkasten, det är bara en som heter, de andra kommer sen. Ja, två till kommer, gå dit. Vi ringer till honom för att ta hand om fältkasten. Shit. Slakta fältkasten. Fältkasters. Återtankar om kinten. Får bara Nikros, så tar de höger upp den andra. Över nu. Kan vi få intrappta hit bara så den kommer in på den här? Slösa andra roar på vänstersidan sådär bara. Full fokus nu. Vi hinner dra dem på högersidan och visar bara. Ja, pusha fältkastar på högersidan. Jag söker. Rör inte fältkastar sen. Och så få in besöken på den här. Kliva den ena som är bredvid. Nu har vi klivat ner den. Vi dissar den inte. Så. Mosa ner den här fältkastaren också. Jag healar henne sig. Ring och lämna gröna nu, healer. En healer. Jag stickar. Beachel. Jag stör mig på den här trashen, vi får inte loota någonting. De är skitdåliga på att droppa liksom. Tänk på alla BOEs vi missar. Jaha. Fokus, grabbar. Berserker. Jag kan sticka och lämna gröna. Gör den, ja. Bara heala henne sig. Tänk upp hammar här. Och berserken. Akta bomber. Pusha ner fältkastarna också. Pusha bara söka fort nu på... Dra någon Vigi på... Sack. Draget mina. Kolan. Draget mitt. Få ner fältkastar. Nej, Vigil. Inte fältkastar. Sluta fältkastar helt. Full på Vigil. Ja, det stämmer. Tog en repair. Hilla cykel. Stunnat. Dispella stuns. Ner med artillery snabbt. Akta bomber grön. In i mitten, BL. Sluta DPS. Alla på crusher, snabbt. Nej, inte lämna grön nu. Det gör vi sen. Ja, snabbt. Kom in snabbt. Last. Allting pots eller kärret. Andra pot. Ja, hur råd. Ingen AOE. Heala upp. Det är våra. Mycket bra på crushern där. Nästa vehicle är längre bak. Mycket bra. Fortfarande. Lugnt nu. Du tränkar när du får låst. Stunns. Stunna allting. Groot, jag ska ta Groot. Varför har vi terror upp? Groot. Nuka Groot. Jag tror det är väldigt mycket aggro om du vill göra något åt det. Ja, det går inte att göra något åt det. Rally Cry. Rally Cry, hade inte. Ingen AOE. Stunna. Miniboss. Ingen AOE. Heala upp. Spam healar nu, grabbar. Ser han inte, vad är han? Den är längst bort. Han är längst bort. Skull. Full nuke. Marka en fällcaster. Snabbt. Han är cross. Yes, ta cross nu. Heala upp henne sig. Ner med den här snabbt. Sen har vi Berserker. Berserker nu. Marka mig cross. Alla på den direkt. Kliva ner en fältkastare. Står en fältkastare under den också. Kliva den fältkastaren. Ja, gå direkt för den. Lugnt nu. Har alla den. Skall. Metamorphis. Ja, alla håller tyst. Ta det lugnt. Jag lider. Tyst nu.
Ta nästa fallkastare också. Ta den som står lite utanför. Den lite utanför, ja. Med den gröna. Akta den där. Vichel på vänster sida. Samma på höger. Ner med den snabbt. Lugnt nu, grabbar. Lämna gröna grejer. Healers. Range DPS. Kom igen. Ta det lugnt nu. Vi har en rest till max. Vi har nästan max. Jag tror de bara så bara så kan jag berserker, mäter sidan. Jag röstar max. Var försiktig med casters på höger sida, var två stycken här inne. Gilla max. Berserker vänster sidan. Ingen kliv. Och samma sak här. Är det ingen berserker på höger sida? Vidge sen. Jag markar den här. Döda kryss. Vidge på ena sim. Tack så. Dragit mina också. Yes. Vichel på vår vänstersidan. Släpp fallkastarna. Lugnt och fint nu. Rädda kryss på högersidan. Ner med demo på hela cykel. Hilla demo på högersidan. Pusha fallkastar och döda demo. Dra en fallkastar med diamant. Snabbt. Se till att få in berserken direkt under demon. Fyra stycken under oss. Lugnt nu. Högersidan. Återstunnad. Ner med skall snabbt sen demon. Bara söker hård prio på vår sida. Använd dip CD som ni har. Demo lite högersidan. Kör. Lugnt och fint. En berserker. Vi måste pusha berserker på vår sida. Lugnt nu. Gå upp en nämligen. Alltså, har det lugnt? Mindre prat. Fokus berserker, inget annat. Heal upp. Kajtar. Heal upp. Hater att hon tar bort en berserker och springer. Cykel, hela cykel. Hon tar den så fort du kan. Rästa cykel. Ser du. Jag har ingen röst. Kör på. NSC, ta min berserker, jag kommer till din sida med en berserker. Ja. Sacka mig, sacka. Cry up. Nej då. Jag hade inget att välja på där. En roll kom av där. Issy var död på vår sida. Annars hade jag kunnat kajta dem. 10%. Bara lämna. Progress. Nej. Jo, håll i det. Vi blir lite overround av berserkers där, så du vet att vi måste pusha berserkers fort. Det är en kill. Det är en kill. Ja, kör. GG. Mate. Jag vill bara nu. Sensphere. Mimic. GG. GG is. What?